Keepen! Och så full fart upp! Bra Andreas! På bollen igen! Ja! Upp och möt killar! Vänta inte! Nils Lukas upp i linjen! You want the ball, you gotta want the ball. Ut med bollen nu grabbar, bra Erik, så ja! Passa ut bollen, bra! Kör Erik! Ut med bollen grabbar, ut med bollen! Nils Wille, djupet! Ut med bollen! Ut! Passa hjälten! Ut med bollen! Kom igen! Ta bollen, kör bara! Ut på sidan nu då! Nej, fel sida! De här spelar rugby på boll här. De spelar sport, det är bra. Nils Lukas! Erik och Axel! Erik! Axel! Killa, håll lite djup också! Kolla var bollen kommer nu! Och ut! Andra sidan! Tillbaka! Spela bollen inte! Spela ut bollen där! Spela ut bollen där! Där! Kör! Bra, Wilhelm! Bra, spela ut bollen där! Bra, såja! Hela ut bollen, Henrik! Ut med bollen! Såja, kör! Ut med bollen! Kör, Wille! Kör! Upp igen, Wille! Upp igen! Bra, Alexander! Såja! Upp igen! Bra! Bra! Då vinner vi tillbaka den. Max! Max! Du måste gå upp långt! Tim! Wille! Lite djup nu killar, tänk på övningen när vi har kört! Varannan djup! Wow, les gars, avancez-vous! Avancez-vous! Ryan, vas-y! Vas-y! Ok, les gars! C'est bien, les gars, Félix, c'est bien! Benjamin, tu joues! C'est toi après, là! Non, plus loin, écartez-vous, c'est toi qui as envoyé le ballon! Non, pas de petit côté, là! Normal! Allez, joue!
Thank you.
Backa ner killar. Släng upp den där Lukas. Prala ball, prala ball. Ja, polisen. Jättebra gjort. Bra Henrik, ge den där. Kom igen, håll i den, håll i den. Bra Henrik. Vänta inte Filip! Kör bara! Framåt! Kom in! Det är bra grabbar! Håll om la pression, c'est bien! Hey, Elliot! Tu la talonne, c'est balle si elle est pour nous! Tu la talonne! Tu te pousses là, c'est bien! Pousse-les! Killar! Felix! Killar! Tu les pousses! De två sakerna, vi har bollen! Rösten vet ni! Hallå! C'est bien Ryan, c'est bien Arthur. Romain, applique-toi là. Les gars, t'es le grand ball là. Chaîne Léon. Go, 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 go. Okay,
c'est français, no kick forward. Je vais pas faire les marques. It went out. I'm gonna give Eric Lund this line out. Okay. Smash it forward. So instead of scrum. Tu la frappes. Okay. Jag går inte mot dem. Det är bra, exakt. Det är jättebra. Jag går och hämtar din fru.